Hej allesammans och välkomna till ytterligare en liten Lookfantastic öppning. Den här videon är i betalt samarbete med Lookfantastic. Som ni kanske vet, för det här laget så är jag löpande ambassadör för Lookfantastic. Så jag gör löpande videor varje månad med sidan. Och idag tänkte jag att vi skulle öppna deras beautybox. Och det här är alltså månadens beautybox. Vad blir det då? Är det november? Ja, november. Och det kommer två videor idag. För att jag har även fått hem Black Friday boxen. Så den ska jag öppna efter den här. Så båda ligger säkert på kanalen och så kommer den alldeles strax. Men det här är alltså månadsboxen. Jag har som vanligt under videon lämnat en reklamlänk etc. Om du vill starta en prenumeration eller bara vill köpa en enstaka box, handlar från Lookfantastic, whatever, här nedanför. Och det är en jätterolig prenumeration. Så jag tänkte att vi skulle öppna den här. Eller ska öppna Lookfantastic boxar? I think it's so much fun. Jag har gjort det jättelänge. Långt innan jag började få dem gratis från Lookfantastic. Och framförallt väldigt lång tid sedan jag började få betalt. Så, här är det alltså en liten, du vet, den här katalogen med grejer. Som det står vad som är i. Men jag vill ju oftast inte veta vad som är i, så let's go. Om ni hör någonting i bakgrunden, Harley löper amok, Fredrik spelar på den nya PS5-man. Så om ni hör någon så är det min familj. Låt oss öppna vad det är, eller boxen. Jag tar ut det första i boxen, och det första i boxet är ifrån märket Naobei. Jag vet inte om man säger det, Naobei. Deras Detox Ampulated Oxygen Light Cream. Det här borde alltså vara en dagkräm, eller? Nu ska vi se här. A light emulsion, så det är en dagkräm. Eller en kräm. Som kommer att återfukta huden och samtidigt skydda huden. För, apply to cleansed skin. Ja, applicera på ren hud liksom. Doftar inte så mycket, jag tycker överlag om Naobei. De är ekocert. Jag vet att det är många som bryr sig om det. Väldigt trevliga produkter, ofta ganska basic men väldigt trevliga, funkar oftast för de flesta. De har flera gånger varit med i de olika typer av boxarna, Lookfantastic framförallt. Och den är jättetrevlig, den verkar ha grönt te, hallon, jojoba eller jojoba oil, sweet almond oil och grapeseed oil. Jag tror verkligen att det här är någonting som min hud skulle tycka om, det är flera stycken ingredienser där. Som jag verkligen uppskattar. Så kul! Första produkten är alltså en full size skulle jag gissa, för det är 50 ml dagkräm. Eller kräm, det kanske inte bara är till dagen. Låt oss ta nästa produkt. Oh, jag älskar Philip Kingsley. Vi har fått Philip Kingsley ifrån serien Pure Color, deras Frizz Fighting Gloss. Det här är ju säkert en produkt som skulle passa så bra så här års, men det är alltså ett serum mot frissigt hår som man applicerar i huden när man stylar, eller huden i håret när man stylar det. Älskar Philip Kingsley, jag har inte testat den här. Jag har inte jättemycket problem med frizz, säger jag, samtidigt som mitt hår är frissigt. Men du vet, det blir så när det blåser och sånt ute. jättetrevligt med lite Philip Kingsley, det är ett ganska dyrt märke, men jag har verkligen varit imponerad av de grejerna som jag har testat. Så kul, jag skulle säga att det är bara att applicera lite i händerna och krama in i håret. Så får du lite antifrizz. Spännande, jättekul. Älskar att få hårprodukter. Nästa produkt är från märket This Works. Det är en Perfect Legs Skin Miracle. Och det är ett färgat multivitaminserum. För att perfect and help cover skin perfections. Det här ska alltså used all over your body. Så det här är alltså, jag antar att som den heter, Perfect Legs. Att det här ska vara som en läggprodukt. Och jag är ju inte så big fan utav färgade produkter i boxar, adventskalender etc. För att det exkluderar ju alltid människor, vare sig de är mörka eller ljusa. Och det är inte så himla fett. Men jag gillar typer av produkt, jag brukar älska dem från Vita Liberata. Om ni har testat deras body blur någon gång, så heter den. Body blur, det är ju också typ en sån här, som ett färgat serum. Det är inte till för som foundation, utan det är mer som, det ska bara jämna ut ben och rodnad och sådär. Skoj. Jag har haft lite tur med This Works och lite inte. Jag har lite svårt med deras rumsdofter och sånt, men tycker överlag om de andra sakerna som jag har testat. Så skoj. Låt oss se. Vad har vi här då? Vi har en liten kajalpenna från märket Lord & Barry. Så har vi fått deras kajalpenna i Doré 230. Och det är en guldig kajalpenna. Eller bronsig liksom. Kan tänka mig att den är fin att göra en eyeliner och så med.
Men jag är inte så big fan utav kajalpennor. Där ser ni färgen kanske lite bättre. Jag är inte så jättebig fan utav kajalpennor, för att jag tycker överlag att det drar lite på ansiktet så i onödan. Så jag gillar hellre att använda blöta ögonskuggor eller så. Men kul, väldigt fin färg som jag tror kommer vara väldigt smickrande på väldigt mycket olika ögonfärger, hudtoner etc. Och det är ju alltid roligt med smink i boxarna. Look Fantastic har ju, skulle jag säga, väldigt ofta någon enstaka sminkprodukt, men den här boxen är ju väldigt varierade. Det är en av anledningarna till varför jag föredrar Look Fantastic bäst. Det är liksom lite smink, lite hudvård, lite kroppsvård, lite hårvård. Det är liksom lite utav allt. Och det, det gillar jag. Nu ska vi se här. Det verkar vara två saker kvar. Oj, ifrån Nails Ink har vi fått ett nagellack. Och jävlar vilken fräsig färg. Matchar lite temat I have going on här liksom. Superfin litet nagellack. Det ser ut att vara ett full size. Den heter Portland Square ifrån Nails Ink. Och jag ska ju precis nu, det här är det sista setet nu som jag kommer ha byggda naglar på ett tag. För att jag vill inte gå på salong och utsitta någon extra smittrisk liksom. För den andra eller mig själv. Så jag kommer sluta nu, jag kommer plocka bort dem här när de här har blivit, ja, växt ut klart. Och så kommer jag att sluta gå med tanke på de nya restriktionerna liksom. Så då blir det jättebra, jag älskar ju såna här poppiga färgnaglack. Jättekul med ett orange och inte ett rött. Så här i juletider. Sista produkten tror jag i alla fall, jag ska se. Ja, då plockar vi bort lådan. Sista produkten idag är ifrån Polar, eller Polaire, oklart. Det är deras micellär vatten Ice Pure. Vi har fått lite ifrån det här märket, vi har fått en solkräm som jag älskar. Den tog jag slut på direkt, den var så bra. Och jag tror att det var en handkräm eller kroppskräm, men jag använder den som handkräm i alla fall. Som jag också fick för några månader sedan, som är så bra. Kul märke, det här ser ut att vara ett ganska tjockt micellärvatten. Undrar om det är lite återfuktande också liksom. Jag är inte jättebygg fan av micellärvatten, jag tycker att det är... Jag föredrar en oljerengöring och sen en vanlig snäll rengöring. Men ack så trevligt ändå. Jag tror att det är en typ av produkt som många skulle tycka om att få. Luktar inte direkt något. Vi har haft några riktiga rysarboxar här. Fy fan vad bra de har varit på senaste. Så det här är inte en av mina favoritboxar i år. Men inte en dålig box på något vis. Jättekul med en full size dagkräm. En hårprodukt med en typ av produkt som jag tror jättemånga tycker om. Speciellt vi som lever i så torrt klimat liksom. Den här lägggrejen är jag lite skeptisk till, men vi får se. Kajalpenna i fin färg. Superfint nagellack och det här micellärvattnet. Så jätterolig mix på produkter. Verkligen inte en dålig box. De här boxarna är ju väldigt billiga. Så det är definitivt en trevlig box. Bara inte en personlig favorit. Som sagt, är ni taggade på något sätt att handla ifrån Look Fantastic, vare sig det är produkter, ingenting. Glöm inte bort att det är Black Friday runt hörnet och Look Fantastic brukar ha grymma erbjudanden. Så jag kommer länka allt här under. Det kommer också komma en video inför Black Friday och det. Men fenomenalt bra. Tycker definitivt att ni ska kika in på det. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Missa inte Black Friday Limited Edition boxen. Kika på den jättegärna och lämna gärna en kommentar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej!